Frank Andersson som är ordförande i IFK Göteborg hade med oss på telefon. Hur ser du på det som har inträffat, Frank? Igår när det hände så blir man mest ledsen och bedrövad och besviken. Men efter några timmar så rinner adrenalinet till och man tycker att det är för jäkligt helt enkelt att det ska kunna gå till på det här viset. Ja. Det verkar liksom inte gå över. Det händer ju såna här saker återkommande under årens lopp här, men ändå så får det inget slut. Varför är det så, tror du? Jag tror det. Om vi ska kontrollera 16 000 personer som går in på Gamla Ullevi så vi klarar inte det helt enkelt, utan vi måste, tror jag, jobba mycket, eller ja, vi jobbar redan idag väldigt mycket med att försöka få till en positiv attityd, att det ska vara fest i stan, Malmö FF kommer till Göteborg, fotbollsfest, det ska vara glädje. Och jag tycker faktiskt att vi jobbade väldigt aktivt med detta inför den här matchen. Vi hade mottagning för Malmö FF-supportrar och sånt, och sen så slutar alltid detta, och det är det som känns så hopplöst. Är det rimligt, låt oss säga att nu att MFF skulle tilldöma segern här med 3-0, vilket ju är tänkbart. Är det rimligt, tycker du? När sånt här händer alltså, så då försvinner just den här kampen om poängen. Så jag vet hur vårt A-lag har laddat hela veckan för den här matchen, och så händer det här. Och när det här händer så känns det som om det blir 0-0 eller 3-0 till Malmö FF, så just nu och igår kväll så känns det fullständigt meningslöst, om jag ska vara helt ärlig. Avslutningsvis, Tobias Hannas reaktion med hörnflaggan har ju fått både kritik och en del hejarop. Vad tycker du? Jag tycker liksom att det är olyckligt att Tobias Hanna gör det. Samtidigt har jag förståelse för att man reagerar, och jag ska inte ta det i försvar, men Tobias Hanna hade ju aldrig kastat någon hörnflagga på publiken om inte någon dåra hade slängt in det här knallskottet. Tack, Frank. Tack. Vi har med oss Olof Lund här. Också Olof, om vi ska ta det här tänkbara slutet.